Alltså. Fy fan vad förnedrande. Kan inte göra sådana mål för. Vad sa du? Kan inte göra sådana mål. Kommer. Skojar du med mig? Fan, tre solklara mål. Det var rätt skönt det där. Ah, för tidigt. Så fick du boost helvetet och tjejen bollen. Det gick ingen bra. Räddning jag fick där innan.